Sida!
Så att de måste släppa honom ner. Jag ber om att sätta på sig. Jag bara säga till. Det är gula platsen. Nej, jag heter gula västar. De är vita och de är vita. Ja, ja. Det är bra. Västar på alla rågubbar. Hej! Kom igen! Bara köra. Nej! Lyft in mot mål! Kom! Agge! Simon! Kom igen lite där. Visst. Ja, det var. Kom igen. Kom igen. Hej. Kör mot mål. Kör mot mål. Hoppa. Hej. Hem. Han kom precis. André. Hej. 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 Nej, lyft in! Jonte! Jonte in! Hej! Hör långt, André! Johan, Axel! Visten! Framför, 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 framför! Han lägger upp på boll! Kom med nu! Montus! Hoppa där! Hoppa där! Mitt vägen, mitt vägen! Fan, vakna! Gå och höger! Grön! Överbelasta! Gå i mål! Gå i mål! Vispen! Gå i väg, Vispen! Gå! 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 Gå, Vispen! Gå, Vispen! Gå, Thank you.
Förra året eller nånting. Ja, det är det du menar. Skjut på med spelarna, boys. Jag tror det. Bakom Gabbe. Ja, det. Ja,
Nej, det är jag var helt säker. Det var ju bra. Hej, Aldrig! Hallå! Hallå! I sidan då! Håll upp, Agge! Kevin! Kom bara, ska du bara stanna? Jag gör det. Kom bort mitten. Axel är med! Talle, Viktor, Talle! Upp linjen! Upp! Bra inkast, bra duell. Jobba då, Agge. Utgår Patrik nummer 8, Patrik Holmström, in kommer just nummer 18, Rasmus Lindberg. Hey!
Kom igjen!
Bakom Simon, bakom! Yeah!
Nej, visst. Pontus, ta det lugnt. Tajta ihop då, Ralle kommer in! André, Axel, var beredda. Fortspela lite! Nej, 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 vänta! Nej! Nej! Bakom! Bakom! Ah, då har du kört!
Bra vinspel! Fint! In i box! In med dig Johan! Kom igen Johan, farten! Johan! Hej, hej! Bra! Ja, Johan. Ja, när jag står i dålig vink. Man, du kan stanna. Det är kul att prata med honom. Kom igen, André Axel. Ja! Ja, visst. Samma, samma, samma. Domarna, domar. Hej. Jag vet, men nu då har vi en frisläge borta. Vad sa jag till dig? Nu är det... Ja, upp med blicken från barn. Nu är det dags att ta korten. Du måste hjälpa oss lite. Du kan inte skälla och skrika. Nu behöver vi. Nej. Kevin! Upp! Linje! Upp! Bra linje! Jag vet inte om det var du också. Upp! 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 Kom igen Viktor! Kom igen Viktor! Kom igen Viktor! Kom igen! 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 Det stänger bara. Matchminut 38 får nummer 17 i Romanse, Santu, Sulfanki, gult kort. Bakom, gå iväg, minspel, mot axeln. Santu! Ja! Lyft upp! En lång grubbar! Hej, kom igen! Hagge! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Hagge! Ta det lugnt, André! Gå här! Hej! Nu vinner vi det! Kom igen, boys! Jotte! Kom igen, det är spänn! Pontus! Jobba! Bra! Aldrig! Ja! Har du vänt ut? Anna! Los! Ja! Hej! Lyft upp! André! Kom in, det kommer långt igen! Kom in i banan! Kom igen! Det var avslut i alla fall. Röda boys! Kolla boll! Pontus!
Ja. Det spelar ingen roll. Han träffar inte bollen. Det spelar ingen roll. Du behöver hjälpas. Spelar ingen roll. Jag kommer inte att diskutera det nu med dig. Du kan komma in efter matchen så kan vi diskutera det. Ja. Bra Axel. Mycket bra Axel. Bra Axel. Bra boll också. Mycket bra. Kom igen boys, sista push up. Bra frispark där. Bra Axel, det kommer i fler lägen. Det är frispark där borta. I matchminut 42 får tränaren i Vittaholm, Djurgård, Robert Björkenskör. Kom här! Vänster botten! Vänta,
Ja, upp på stöd! Bort från den här miljön! Torkilla, varma där! Gå ner nu! Gå ner! Andra! Jag tänkte bara hem och passa, men det var ju inte det. Det var ju Johan. Kom igen, Jotte! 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 Nej, vi lyfter upp! På mål! Kom! Bra Pontus, är det okej? Bra Vinga! Bra boy!